Hej på er och välkomna till det absolut svåraste som finns att uttala på YouTube. Det är Get Ready With Me. Jag tror aldrig någonsin sagt Get Ready With Me utan att tunga har snubblat direkt. Alltså, ja. Hur som helst, hej på er och välkomna till en liten Get Ready With Me. Jag är i Växjö och ja, jag är här för att vi ska fira min och mammas födelsedag tillsammans liksom. Hon fyller 28 juni och jag 16 juli, så att jag fyller snart. Och ja, vad händer nu? Jag tänkte att jag skulle sminka mig lite grann och jag kommer köra på en väldigt naturlig, chill, avskalad look. Vilket ni typ aldrig har sett mig göra på YouTube, men that's what I'm doing today. Innan var jag mycket så här cake, mycket smink, mycket foundation, mycket. Nu, alltså jag börjar tycka om så här naturligt smink och ha en ganska sheer foundation och så syns hyn liksom genom lite grann och man får såhär väldigt fint lyster och allt sånt där. Så jag tänkte gå igenom det idag och samtidigt snacka lite grann. Så vi börjar med lite hudvård tänker jag. Jag vill prep my skin. Det här är, I don't know, man ska liksom spraya det här på sitt ansikte för att allt annat ska typ sjunka in lättare och bättre. Typ. Jag fick ett pressutskick från ett märke som heter Clinicare och det är så nice, jag testade en gång men det känns väldigt bra än så länge. Det här är en toner, så jag har två serum och lite sånt. Så det tänkte jag preppa med. Hyn är ju trots allt det som man lägger smink på. Och jag menar, har man inte prepared the skin så kan sminket inte liksom leva upp till sin fulla potential. Så ta hand om er hy, för att det är utan en bra omhändertagen hy så blir inte sminket lika bra liksom. Om du inte har perfekt hy så kommer du inte få snyggt smink. Nej, det är inte det det handlar om. Du kan få skitsnyggt smink om du inte har perfekt hy, whatever. Men att få liksom moisturization och få fukt och så att sminket ser så hylikt ut som möjligt, så är det ganska viktigt att så här förbereda sin hy för smink och för puder och för produkter som liksom torkar ut hyn. För många puder som heter talk och talk suger ut oljor ur din hy, så att prepare your skin. Refreshing serum och pure serum. Refreshing kör vi på idag. Slutligen, SPF 50. Och jag insåg bara på sistone att SPF är skitviktigt för att inte utsätta hyn för, alltså alla solens skadliga liksom strålar och sådär. Så att använd det här under liksom ditt smink för att skydda, eller använd en foundation med SPF i eller någonting. Basens bas är klar och jag sitter i ett fönster så don't mind the liksom ljusförändringar och sådär. Lite primer i T-zonen. På näsan, lite på hakan och i mitten av pannan. Där brukar jag liksom fokusera min primer. Och sen så drar jag den utåt. I'm going very sheer. Den här foundationen är inte särskilt liksom högtäckande utan den ger, den jämnar bara ut hudtonen egentligen. Och ger lite lyster. Första frågan kring min bok. Hur många exemplar har jag signerat? Och som ni kanske vet så finns boken nu att förebeställa, både signerad och osignerad. Den är inte släppt än, men den finns att förebeställa så att den kommer hem i din brevlåda vecka 38 eller 36, jag är inte säker. Hur som helst, det är höst i alla fall. Så hur många exemplar har jag signerat? Jag har inte signerat någonting än, för den skickades till tryck igår, vilket är asball. Så att jag är personligen klar med allting som har med skapandet av boken att göra. Nu är det tryckeriet som ska fixa resten och snart får jag boken i handen och får se allting. Alltså det kommer vara så ballt, jag kommer vlogga det här tänkte jag. Men det kommer vara så ballt att bara såhär få se någonting som man har suttit och skapat hur länge som helst och bara alla bilder, alla så här texter man har skrivit, allting bara finns i boken. Jag är så taggad på det här. Men jag har inte signerat några än för att de skickades då nyss till tryck. När de kommer tillbaka ska jag sätta mig i Bonniers lager och bara skriva och signera. Så det kommer väl bli kanske, alltså beroende på hur många som är intresserade av boken så kommer jag signa därefter, ut efter det liksom. Det är så varmt här, jag svettas satan. Och min kamera indikerar att den är för varm. What is going on? När jag gör mina så här naturliga looks så brukar jag inte ha särskilt mycket concealer. Eller ingen concealer alls. Så idag skippar jag concealer. Och så tar jag min beauty blender. Och bara i ett pressat puder, inte ett löst puder. Lite grann så. Och bara sätter lite grann under ögonen. Så jag bakar inte, utan jag vill bara att det ska sättas. Det är också en grej, alltså man behöver inte alltid sätta sin bas för att man vill få den här luminous, dewy, non-dry looken. Men om man inte sätter sin bas så är det lätt att det blir lite fläckigt. Så att om ni inte vill sätta er bas, sätt bara lite grann här där ni lägger i kontor för att det ska bli en jämn yta så att man kan blanda ut kontoren så här seamlessly. Basen är så gott som klar och som ni ser, det är ingen hög täckning, det är bara fresh contour. Jag tar den i mitten för att jag vill inte att den ska vara för kall. I och med att den här looken är ganska varm.
Och så börjar jag i så här cirkelrörelse. Jag börjar i mitt hårfäste i princip. För att jag har ganska kort hår. Så att därför vill jag att det ska blandas in så bra som möjligt. Så jag börjar här bak. Och så kör jag cirkelrörelse. Visst är den här grejen. Jag tycker inte det är så nice. För att jag vill att den största koncentrationen av pigment ska vara här. Och sen så ska den fada ut ju längre in man kommer. Så därför arbetar jag mest här. Och sen så drar det lite framåt. Varför heter boken Two-Faced? Det här är faktiskt en väldigt bra fråga. Och jag har liksom inte riktigt förklarat för er det. Det gör jag i boken. Där kommer ni få reda på allting. Varför boken är Two-Faced. Allting som ni kanske inte vet men undrar om boken kommer stå i boken. However, boken heter Two-Faced. Så jag kan berätta det redan nu. För att mitt sminkade ansikte och mitt osminkade ansikte. Jag uppskattar liksom både mitt osminkade och mitt sminkade ansikte. Och ibland ser jag lite grann på dem som två olika personer. Ish. Thomas utan smink kan vara skitsnygg på sitt sätt. Och Thomas med smink kan vara skitsnygg på sitt sätt. Så att det är så här, two faces, two-faced. Ja, det var så jag fick idén för titeln. Och vi hade liksom suttit och bara snackat om en sminkbok, en så här sminkjournal, vad ska den heta, oh my god, I don't remember. Men det var någonting på svenska i alla fall. Och någonting som så här, det lät bra men det var inte riktigt där. Och sen så här, när vi började prata om så här. Om mitt sminkade ansikte, mitt osminkade. När jag skrev de texterna så bara Two-faced. Ja, jag sveper också det här lite grann över näsan. Så här för att man ska få lite solkysst look. Hur som helst, Two-faced är ju ett märke också. Fast det stavas T-O-O-faced. Mitt stavas T-W-O för att det är två. Two-faced är också ett uttryck som man kan använda om man typ tycker att någon is a bitch. Eller two-faced bitch. Att någon är så här mot någon så bara, oh my god, I'm so nice. Och mot dig så är det värsta bitchen. Och du bara, you're so two-faced. Hur många sidor kommer boken vara? Det är en ganska vanlig fråga. Och den kommer vara ungefär 120 sidor. Det är ganska många bilder och det är mycket så här texter. Och jag har skrivit allting själv. Och ja, jag är alltså jävligt nervös över att ni ska se ett hur jag skriver, ett två vad jag skrivit, tre. Alltså att bara att alla ska få hem den här boken och faktiskt öppna den och bara okej, nu ska jag granska det här, nu ska jag liksom tycka någonting om det här. Det är lite obehagligt för att jag har inte skrivit innan, jag har inte så här gjort det jag gör med boken innan. Och det är ganska nervöst, men det kommer vara svin. Kul. Ny borste, den här är en snedställd, fluffig brush, typ som en kontorborste. Så det är en kontorborste, men jag använder den som, alltså till bronzer. För att jag vill inte att det skimriga ska vara här, utan bara här. Contour använder jag alltså bara för att forma mitt ansikte, inte för att värma upp det så mycket. Och bronzern tar jag sen för att värma upp det och ge lite skimmer och lite värme och sånt i ansiktet. Så jag börjar med this one. Den är skitnice, den är från The Body Shop. Och det är så här rouge, bronzer, highlight-ish, all in the same. Där sveper jag liksom in i min kontor och blandar fram det på, men nästan på äppelkinden, fast inte så högt upp för det här skråset va. Bronzer i pannan är fan livets liv. Kan ljuset bara vara så här forever? Nu är det asnice. Så jag bara tog en liten break för att det blev skitvarmt här nu. Men hur som helst, jag tänkte fortsätta. Och ja, vi är klara med basen-ish, ja. Rouge, har jag något sånt här med? Nej, har jag inte. Vi packar det så lite som möjligt. Ja, jag tar den här delen utav den här som är lite rödare liksom. Och råsar mig själv. Jag får panik när folk gör sitt smink i fel ordning. Alltså du börjar med ögonen, sen går du över till ögonbryn. No, honey, det är kanske ditt rätta sätt, men för mig, jag älskar att göra mitt smink i liksom kronologisk ordning. Så att bas, ögonbryn, ögon, läppar, setting spray, done. Därför lägger jag min highlighter nu och har liksom hela basen klar innan jag börjar med något annat. Min highlighter brukar alltid liksom göra som, den går från under ögonbrynet, ner här, ner så, som ett C. Därför när man vänder sig så blir det ibland ett helt C. Alltså jag tycker inte om när den bara tar slut här. Och sen kommer lite brow highlight här. Jag vill liksom marry them together. Down the nose, lite på hakan, lite ovanför ögonbrynen. And we're done! Ha en borste som du alltid kan blanda ut ditt ansikte med. Alltså när du klarar din contour, din, alltså allting. Gå över det och bara så blandar vi ihop dem. Så. Och bara för att liksom ge ansiktet en airbrushed, smooth, blended feel. Nu är det dags för ögonbryn. Och alltså jag har hittat en ny ögonbrynspenna som heter Livets Liv. Den här, från Kat Von D. Signature Brow, alltså it's amazing. Boom,
It's a fast brow. Det här, eller lite ögonskugga som jag tänkte lägga nu. Och lite mascara. Det brukar vara min såhär to-go look, go-to look. Ja. När jag inte vill sminka mig så mycket. Och när jag bara vill såhär lite smink och get out the door typ. Då brukar jag inte cake-face liksom. Men när jag går på galor och sånt så tar jag mig fortfarande 2-3 timmar på mig. Och sätter mig och bara, yay, cake-face. Don't you think att jag har typ gått över till natural only. För att jag har inte. Men jag bara uppskattar den här typen av smink också. Och det är skit nice. I look dewy. Jag är sämst på att prata och sminka mig samtidigt. Så jag svarar på lite frågor nu tänkte jag. Varför vill du göra en bok och hur nöjd är du? Samtidigt som jag gör det här tänkte jag ta this palette. Och bara göra en... Men ta lite grann i globen. Jag vet inte. Jag vet aldrig någonsin hur det blir innan jag börjar sminka mig. Det blir som det blir. Hur nöjd är jag? Jag är jättenöjd. Alltså jag är verkligen såhär... Allt som står i den här boken är jag nöjd med. Och bilderna är skitfeta och... Jag är så glad över det här. Och vad var det mer? Är du taggad på att släppa? Nej. Ja. Varför vill du göra en bok? Jag har alltid velat göra en bok, men jag har inte velat göra en självbiografi för att jag känner mig för ung för att göra en självbiografi. Och jag känner så här. Ja, jag vill leva längre innan jag skriver ner hela mitt liv i en bok, förstår ni? Och jag vill ändå så här ha en viss självbiografisk touch i min sminkbok. Och det kommer ni fatta när ni får hem boken. Så det finns lite liksom... tendenser till självbiografi, men det är ingen självbiografi, fattar ni? Det är en sminkbok med inslag av självbiografiska texter. Smink är någonting som jag älskar och att modella älskar jag också. Och jag har bara kombinerat de två, så det är ingen så här vanlig beautybok med typ en vit bakgrund och där vi bara är fokus på sminket. Utan mycket av bilderna är väldigt så här high fashion bilder också, fattar ni? Och jag vill bara kombinera de två i en bok och bara spy ut alla mina sminkkunskaper i en bok. Och göra så här tutorials och det som jag typ gör idag fast på ett annat sätt i en bok liksom. Och jag är som sagt jättenöjd, min handläggare, min redigerare, alla de är jättenöjda och bara det här kommer bli så fett. Men... ja, så det var väl varför jag ville skriva en bok. Och hela det här självbiografiska, det kom jag på när jag satt på första mötet. Jag tänkte att okej, okay, det blir en sminkbok, det blir så här tutorials och bla bla bla. Sen så bara växte det fram, alltså min ADHD-hjärna, när den sätter igång så bara kommer idéer. Och det var då det satt igång på typ första mötet. Och jag bara okej, okay, stopp. Varför gör vi inte så här självbiografiska delar, lite mer fashion, bla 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 bla. De bara okej, asnice, fan vad kul. Och det känns ändå som att boken är ganska unik. Inom sminkböcker och inom böcker överlag tycker jag. Och jag är så glad att jag har fångat den här unika känslan i boken. Och ja, jag är så taggad på det här. Jag är så taggad. Hur mycket kommer boken kosta? Någonstans mellan 160 och 200 beroende på vad man köper den tror jag. Vad var svårast att skriva i boken? Alltså, det är en grej att skriva tutorials på ett sätt så att man fattar det även fast man inte ser det i rörlig bild. Det var så här ganska svårt, men det var väldigt skönt att min redigerare som jag satt och skrev de här tutorialtexterna med. Alltså jag satt hemma och skrev typ så här, gör så här. Sen när jag kom dit med texterna, hon bara, Thomas, jag fattar inte jättemycket av det här för att jag kan inte så mycket om smink som du kan. Och det var så skönt att kunna sitta med någon som inte kan lika mycket om smink. Och när jag skriver någonting som jag tycker är självklarhet för folk att fatta, så säger hon bara, nej vänta. Det här fattar inte jag. Vi skriver på ett sätt som både jag, din mamma, din pappa och du förstår. För att liksom alla som köper boken ska kunna fatta vad det står i. Och inte typ såhär, ja men ta din crease. Man bara, what the fuck is a crease if I don't know makeup? Men att skriva de här självbiografiska delarna och så här, skriva mitt liv, att skriva allt sånt där på ett ganska litet utrymme. För att det fanns inte jättemycket text att skriva de här självbiografiska delarna på. Och... det var skitsvårt, för att det är så här mycket jag vill säga, men så här mycket som får plats, förstår ni? Så jag är verkligen tvungen att välja ut mina ord bra, skriva om allting typ 1000 gånger, och speciellt när man börjar skriva det. Man bara okej, okay, jag skriver typ 1000 tecken, så radera. 1000 tecken, radera. Alltså bara, nej. Det är skitsvårt, men när man väl kommer in i det och bara, okej, okay, jag har en röd tråd, jag vet vad jag vill. Och så bara matar man på och bara, yes, det blir skitbra, ja! Är boken på svenska, är det många som undrar? Och ja, den är på svenska. Även om den heter Two-Face så är den på svenska. En sak som jag bara måste liksom put out there, det är att, för, alltså, gå inte runt och vänta på att kreativiteten ska komma till dig och bara, jag tänker inte skriva om jag inte känner mig kreativ. Det gjorde jag i början och insåg att, nej, det bara liksom ger mig mindre tid på slutet och sen behöver jag bara sitta och stressa ihop allting. Det jag gjorde när jag insåg att det inte går, det var att jag satte mig framför datorn och sen så bara kom det till mig, så jag öppnade upp dokumentet, började skriva någonting jag inte ens visste vad jag skrev och sen så bara fast, vänta, fast, så här gör vi. Brr.
Och det hade inte hänt om jag inte hade satt mig ner framför datorn och tagit upp dokumentet och börjat lite långsamt. Så att säga, tvinga fram kreativiteten lite grann. Men självklart kan du inte sätta dig ner om du är så här med skit eller inte har någon kreativitet alls och bara, nu ska jag försöka skriva. Det kommer inte heller vara jättebra. Men har du lite kreativitet och väntar på den här knuffen. Knuffen är, sätt dig ner och försök. Samma sak med liksom allting i livet egentligen. Försök och sen så kanske det kommer till dig. I don't know. Men det var viktigt för mig under processen att skriva. Att inte gå runt och vänta på att jag ska bara, åh gud, det här kan jag skriva om. Förstår ni? Utan bara sätt dig ner och så kommer det. Gold always works. Boom. Och så blandar jag alltid ut kanterna. Sultry and golden. Det här är samma bruna skugga som jag hade här uppe. Så! Fräscht! Sista steget är mascara. Kan man förbeställa? Skämta! Sista steget är läppstift. Jag lånade det av mamma faktiskt. Det här är ascute. All that I'm missing is a lip gloss, men jag har inget med mig, så det får bli så här. Jag vet inte om jag tycker om det är läppstiftet. However, det var allting för den här videon. Jag hoppas verkligen att ni har tyckt om den och att ni tycker om get ready with me's och vill ha fler. Tryck så bara på tummen upp så syns vi i nästa video. Puss och kram, stay flawless. I love you. Bye.